Hej, mitt namn är Pavas Mera. Jag jobbar som aktiemäklare på Pareto Securities och med mig idag har jag vår analyschef Stefan Wård. Välkommen Stefan. Tack. Stefan, vi har ju nyligen släppt en uppdaterad portfölj med 10 av våra favoritpicks inom den skandinaviska marknaden som vi tror kommer prestera bra under dessa covid-19-tider. Det är 6 svenska bolag, 4 norska och det vi har valt att fokusera på är ju antingen bolag som vi känner är väldigt nedpressade i nuvarande klimat men har bra balansräkningar för att ta sig igenom den här perioden. Eller bolag där vi nästan tycker att de kommer gynnas av nuvarande klimat och där har vi ett av casen som är Storytel. Ja. Och om vi börjar med Storytel där de kom med en trading update i förra veckan. Ja. Vad var det som framgick under den? Ja, man kan säga att den styrker den här starka utvecklingen som de har visat de senaste kvartalen och att man inte ser att de påverkas negativt i någon stor utsträckning utav nuvarande covid-situation så att säga. Utan efterfrågan på deras streamingtjänst, ljudböcker, är oförändrat stark. Och det är i sig ett positivt besked. Vi tycker också att, eller vi förväntar oss att man när man släpper hela rapporten då bibehåller outlooken för 2020 och det här scenariot som de även har guidat för som är lite längre till 2023. Och det i sig kommer vara relativt sett ovanligt tror vi i kommande rapportperiod. Tittar man lite på vad det är de ser och vad de driver på då, så är det ju att man siktar på en tillväxt i kunder, subscribers, på ungefär 40% årstakt fram till 2023. Så extremt stark tillväxt outlook. Streaming revenues ska också växa starkt, inte riktigt lika starkt, 35% om året där. Har lite att göra med att man har snittpriser per kund i de nya marknaderna där man förväntar sig en relativt sett starkare utveckling. Kommer vara lite lägre så att man får lite lägre omsättningstillväxt. Man ska gå från nuvarande footprint på 20 marknader till 40 marknader i slutet av 2023. Man ska nå, som vi tror då, en lönsamhet i knappt hälften utav de marknaderna. Så det kommer ha en väldigt bra påverkan på bolagets totala lönsamhet. Ja, just det. Om vi går vidare och tittar på balansräkningen, hur ser deras finansiella muskler ut? Ja, exakt. Balansräkningen är stark. Man har total likviditet som vi bedömer det på ungefär 1,4 miljarder och det var man slutade förra året med 375 miljoner i kassan. Sen dess har man gjort en nyemission på ungefär 950 miljoner och så har man en kreditlina som inte är utnyttjad på 100 miljoner kvar ska jag säga på den. Så det blir 1,4 ungefär totalt. Och ser man till, vi tittar lite i tabellen här så kan man se vad vi har för EBITDA-antaganden. Där ser vi ju att man låg förra året på ungefär 270 miljoner minus på EBITDA-nivå. Det är fortsatta förluster de kommande åren här, men det är gott med marginal upp till den här likviditeten som man har. Så att vi anser att de är fullt finansierade och det är väldigt positivt. Då kommer man kunna dra nytta utav det nuvarande marknadsklimatet där vi har, man kan få bra online advertising och så vidare till ganska bra priser då, så att säga. Just det. Så egentligen kassan de har och kreditlinan de har ska kunna ta dem igenom den här expansionsplanen tills de börjar egentligen vara EBITDA-positiva. Ja, det är så vi bedömer det som det ser ut nu. Om vi bara ska knyta ihop säcken helt enkelt. Vi har ju riktkurs 230. Aktien har ju återhämtat sig rätt kraftigt. Hur ska vi komma till den här nivån? Till den här nivån så tror jag man kommer nu, säg kommande 12 månader då, bara genom att fortsätta leverera på guidance för 2020 så tycker jag att det är en rimlig uppsida. På längre sikt, där de siktar på att ha en 15% marknadsandel av hela ljudboksmarknaden 2030 och den marknaden då ska vara värd 200 miljarder. Det scenariot ger ju ytterligare mycket mer potential i aktiekursen, men det är någonting som man får beta av över tiden då. Men så länge de befinner sig på den kurvan så kommer aktiekursen utvecklas väl för det här bolaget. Precis, Så vi och det bedömer. är kanske där även uppköpscaset kommer in på sikt. Ja, exakt. Vi ser ju, det här är streaming, ska man säga, utnyttjandet utav streamingtjänster för underhållning är ju på kraftig frammarsch. Det är ju ett förändrat beteende hos konsumenterna och ljudboken är en stor marknad. Bokmarknaden är stor, ljudboken kommer öka som andel utav totala bokmarknaden. Kommer vara en relevant pjäs att ha i ett streamingerbjudande. Och ur det perspektivet så är Storytel en ypperlig kandidat för ett förvärv. Just det.
Och för att ta del av just den här portföljen med våra 10 case eller den djupare analysen av Storytel kan ni gå in på www.paretosek.se eller kontakta er mäklare. Tack så mycket för genomgången, Stefan. Tack.